Jag var inte säker på vad jag skulle kalla den här videon. Vad är gravitation eller vad är mörk energi? Jag skulle även kunna kalla den vad är medvetande. Anledningen är att så mycket i världen är anslutet. Att om vi börjar förklara något på riktigt så finner vi snart att vi även förklarar något annat. Denna princip ger även en ledtråd till om vi är på rätt eller fel väg. Då är en teori som bara förklarar en isolerad sak utan att även förklara hur den hänger ihop med andra saker sannolikt är felaktig. Denna princip gäller inte bara fysiska ting men även filosofiska och moraliska ting. Gravitation, mörk energi, medvetande och även mitt eget filosofiska system med AEXÖ är alla anslutna. De förklarar varandra. De som har hört mig prata om teorin bakom tidlös utbildning, eller AEXÖ, vet att den bygger på att reducera allt i grundelementet. Universum består av 3 stora fenomenklasser som vi kan kalla fysiska fenomen, livsfenomen och psykologiska fenomen. Då dessa fenomen är effekter associeras de med Ö-principen. A-principen, grundelementet som ger upphov till dessa fenomen, är vad som i modern fysik kallas kvanta. Och kvanta är ljuspartiklar, vad som förenklat brukar kallas energi. Men vad är det som gör att ljus kan ta formen av så vitt skilda fenomen som materia, liv och intelligens? Den tredje principen, X, har att göra med kraft, det vill säga rörelse. Materia är ljus som rör sig i en väldigt hög hastighet. Vi vet det här eftersom materia är något som är synligt för vetenskapliga instrument. Och om liv och intelligens är en form av materia, vilket vetenskapen antar, då måste även liv och intelligens vara baserat på ljus och hastighet. Och det enda som kan göra medvetande, och därmed ljus, osynliga för vetenskapliga instrument, är en ännu högre hastighet än materia. Vid det här laget har nog de flesta hört talas om att inget kan färdas snabbare än ljusets hastighet i vakuum. Detta var teorin bakom Einsteins relativitetsteori baserad på den tidens observationer. Men redan så tidigt som 1925 upptäckte fysikerna Goudsmit och Uhlenbeck att elektronerna rör sig snabbare än ljusets hastighet i vakuum. Och detta är bara en av flera konflikter mellan relativitetsteorin och kvantfysiken. Denna upptäckt går att läsa om i en bok av George Gamow, en av kvantfysikens giganter. 30 år som skakade fysiken. Men upptäckten har glömts bort och ignorerats och täckts över av Paul Dirac med abstrakt matematik och imaginära tal. Relationen mellan matematik, modell och verklighet kan diskuteras. Vi får inte vara naiva här. När hastighet i grund och botten är en fysikalisk storhet beskriven med matematik kan denna hastighet manipuleras och ersättas med andra förslag för att nå det resultat fysiker önskar. Men Gamow i sin genomgång av Diracs åstadkommanden informerar oss att om beräkningen utgörs på ett sätt återroterar elektronerna 1,37 gånger snabbare än ljusets hastighet. Det här är varför vi inte bör förlita oss allt för snabbt på auktoriteter, för vi vet ofta inte vad de egentligen sysslar med. Vad som gör att ljusets hastighet verkar vara maxhastigheten är att högre hastighet representerar en förvandlingsfas där hastighet blir materia, ungefär som vatten blir ånga vid en viss temperaturgrad. På så vis uppstår särskilda fenomen beroende på hastighet och frekvens, precis som vattnet förvandlas vid olika temperaturgrader. Slutsatsen av allt det här är att vad som kallas mörk energi är en manifestation av hastighet eller frekvens som överstiger synlig materias hastighet. Vetenskapsmän har räknat ut att universum måste bestå till 72% av denna osynliga energi, vilken behövs för att både elektroner och himlakroppar ska kunna upprätthålla sitt snurrande, vad som kallas gravitation, samt hur universums galaxer kan expandera i ökande hastighet. Det spekuleras därmed om en teoretisk partikel, så kallade tachyoner, som färdas snabbare än ljusets hastighet. Icke-lokalitetsfenomenet i kvantfysik, där information överförs på ett ögonblick, överstiger ljusets hastighet. Om både mörk energi och medvetande är manifestationer av partiklar i en högre hastighet än synliga fenomen, då är det heller inte långsökt att ana att det finns en relation mellan dessa osynliga fenomen. Men vad är orsaken till denna kraft eller hastighet till att börja med? Rörelse uppstår i rotationen mellan två motsatser som befinner sig i en slags kamp, plus och minus. Synliga ljuspartiklar bör attrahera och absorbera den osynliga energi som fyller allt tomrum i universum. Kom ihåg den andra principen i AEXÖ, att allt måste vara anslutet för att kunna påverka allt annat.
Materia och vad som verkar vara tom rymd är i själva verket samma sak. Energi i olika grader. Denna lag förklarar varför synliga partiklar roterar i sin dans med den osynliga energin. Det finns ingen tomhet, bara urenergi som existerar i ett slags inaktiverat tillstånd. Men eftersom den sannolikt är osynlig på grund av högre hastighet, kanske det är bättre att kalla mörk energi för maximalt aktiverad kvanta eller urenergi. Denna enorma hastighet förklarar inte bara livet och sinnets osynlighet från vetenskapliga instrument, i likhet med gravitationskraftens osynlighet, men även hur sinnet kan manifestera svårbegripliga fenomen som till exempel minnet. Att äpplet faller till marken beror i så fall på att synlig kvanta attraherar och absorberar mörk energi hela tiden, så att även solen absorberar mer energi än den utstrålar. Gravitation finns överallt eftersom urenergin, mörk kvanta, finns överallt och hela tiden rör sig, precis som synlig kvanta fast i en ännu högre hastighet. Hastighet som orsakar kraft nog att upplevas som gravitation. När vi hoppar så faller vi tillbaka till marken, för vi hamnar i vägen för den osynliga kvanthastighetens riktning, jordens absorbering av urenergin. Vad som är grunden till materia, det som kallas massa och som kvantfysik söker efter bortom ljuspartiklar, är i själva verket ingen riktig substans men en pågående absorberingsprocess. Elektroner attraherar ständigt osynlig urenergi, vilket upprätthåller deras snurrande. Samtidigt konverteras denna energi till elektromagnetism och förklarar därmed vad Einstein och hans anhängare inte kan förklara, nämligen hur gravitation kan kombineras med elektromagnetism. Kom ihåg att Einstein själv inte var helt tillfredsställd med sin teori, och det var inte relativitetsteorin han fick Nobelpriset för. Nobelkommittén ville inte hedra teorin eftersom den var högst spekulativ och sa att det finns andra sätt att förklara varför ljus böjer sig kring stjärnor. Einsteins relativitetsteori utvecklades mestadels från abstraktioner som är svåra att översätta i verkligheten. Varken Einstein eller hans många följeslagare har lyckats beskriva hans teoriers mening och väsen på ett tydligt och begripligt sätt, trots en enorm litteratur kring ämnet. Överdriven komplexitet i en konstruktion är alltid resultatet av att något utelämnats eller tagits fel från början. Krökt rumtid är en invecklad hypotes som saknar insikt om vårt verktygs faktor x, att cirkulär rörelse är en del av verklighetens konfigurering, eviga cykler. Himlakropparnas omloppsbanor runt solen är en miniatyrbild av evigheten, vars analogi även kan observeras i elektronernas hölje kring protonerna, atomernas omloppsbanor kring molekylerna och så vidare. Trots komplexiteten i resultatet var dock drivkraften bakom det mesta av Einsteins arbete idén att bakom all rik mångfald i naturen måste det finnas en bakomliggande enkelhet i design från vilken alla manifestationer och olikheter uppkommer. Hans hypotes var representerad av 3 saker: energi, massa och ljus. Men dessa 3 enkla ting var inte de mest grundläggande, och detta grundfel gjorde resten problematiskt. Den krökta rumtid som Einstein såg var i själva verket mörk energi som vrängs medan den sugs in i stora himlakroppar. Modern vetenskap vet inte vad gravitation är, men har en mängd teorier som krökt rumtid, strängteori, holografiska principen och så vidare för att försöka finna en förklaring. Med verktyget AÖXÖ har vi redan en enklare och mer trovärdig förklaring som samtidigt är begriplig för vem som helst utan någon onödig jargong. Det tog inte ens en hel bok för mig att förklara, och det behövs inga långa böcker för någon kunskap, förutom möjligtvis historia, om vi bara fokuserar på att begripa verktyget själv, AÖXÖ. I analogin mellan planeters omloppsbanor och elektroner kan vi se att den yttersta manifestationen av materia, solsystemen och galaxerna, har en oerhört långsam hastighet i sina cirkelrörelser jämfört med elektroner. Därmed är det återigen logiskt att de inre manifestationerna, såsom liv och medvetande, har ännu högre hastighet eller vibration än atomvärlden. Hastighet tar formen av materia när den överträffar ljusets hastighet, och materia tar formen av osynligt sinne när den överträffar materias hastighet. Modern vetenskap spekulerar att liv och psykologiska fenomen uppstår av en orsak som ligger i fysiska fenomen. Men om vi analyserar detta påstående på allvar är det omöjligt att inte se att detta är fullständigt ogrundat. Med verktyget AÖXÖ finner vi snarare att samtliga fenomen uppstår av en orsak som ligger i en tidlös konfigurering, ett evigt mönster.